Sverige har fått en ny utrikesminister som heter Ann Linde. Förra utrikesministern Margot Wallström slutade för att hon ville vara med sin familj. Så jag antar att Ann Linde tackade ja till jobbet för hon vill vara mindre med sin familj. Ann Linde har varit EU- och handelsminister tidigare och var en av dem som myntade begreppet feministisk utrikespolitik. Vad är det egentligen? Jo, det är att en liten skitnation åker runt i världen och säljer vapen, fast feministiskt. Hej på dig du, exotiska arab. Du är dum, jag är snäll, köp det här vapnet och sluta förtrycka kvinnor, tack. Aha, ni slutade inte förtrycka kvinnor. Synd, men vad heter det? Vill ni köpa vapen i alla fall? Såg ni förresten inslaget om Ann Linde på TV4? Kolla. Hon kommer att hålla fast vid den feministiska utrikespolitiken, deklarerar hon idag. Många tror att hon kommer att ha mer fokus på EU. Mm, såg ni? Fyran har skaffat ett spegelblankt skrivbord som visar politikers själ. Många tror att hon kommer att ha mer fokus på EU. Kan en så sjuk bild uppstå av en slump? Vad är det för häxdoktor som har byggt det bordet? Hon ser fan ut som Skarsgårdsclownen i Det. Hon ser ut som varningsbilder på Sigpaket. Hon ser ut som en hund som borde vara förbjuden. Hon ser ut som en köttätande växt. Hon ser ut som att hon kan mala färs med munnen. Alla kan mala färs. Jag vet, alla kan mala färs med munnen.